Stockholmsbörsen börjar veckan på grönt men tappar lite momentum, är nu bara svagt upp, fortsatt starkt av ett insynsköp. Terminerna i USA pekar svagt ner efter de starka uppgångarna man såg där i fredags. Vi är inne i vecka 46, måndag den 13 november. Vi säger välkomna till Börskoll. Krisande SBB har äntligen rapporterat. Ni hör redovisningsnästorn om bolagets utmaningar. Och verkstad och säkerhet. Portföljförvaltaren tipsar om tre aktier med potential framåt. Och så snackar vi upp den här viktiga inflationssiffran imorgon. Vad krävs för att Riksbanken inte ska höja räntan i november? Vi börjar i fastighetsbolaget SBB som alltså tappar 6% efter sin rapport. I den kvarvarande verksamheten krympte både hyresintäkter och driftöverskott i årstakt. Samtidigt så går bolaget nu vidare med avyttringen av Svea fastigheter. Mycket fokus idag också på de krav som SBB mottagit efter utgången av kvartalet. Obligationsinnehavaren Fairtree Partners, vars innehav motsvarar 1% av SBBs totala obligationsstock, anser att bolaget brutit mot villkoren om räntetäckningsgraden. Leif Synnes slår med en fas tillbaka mot de kraven. Andemeningen bakom räntetäckningsgraden som man diskuterar, det är ju att det är ett kassaflödesmått där man mäter driftnetto och delat med räntekostnader. Nu finns det en del eller en investerare som tycker att man ska räkna med värdeförändringar. Det är inte praxis och det är inte andemeningen. Och vi har bestridit det kravet. Jag kan väl också säga då att 99% av volymen av alla obligationsskulden har inte ställt några krav. Och man kan också säga att alla banker tycker att man ska räkna räntetäckningsgraden för det som vi gör. Och hela intervjun finns på di.tv. Med oss nu Joakim Landström, doktor i redovisning vid Uppsala universitet. Välkommen. Om vi börjar de här kraven från Fairtree Partners som alltså anser att SBB brutit mot villkoren om räntetäckningsgraden, något vi hör Leif Synnes slå tillbaka mot. Vad säger du? Vad är praxis här? Ja, för det första så är ju räntetäckningsgraden inte ett kassaflödesmått utan det är ett resultaträkningsmått. Så det påståendet stämmer ju inte. Men sedan är det ju så att SBB har ju kommit överens med sina obligationsinnehavare om att räkna på ett visst sätt. Och då blir det ju lite konstigt om någon kommer i efterhand och säger men räkna inte på det sätt som vi kommer överens om utan så som vi tänkte. Då blir det lite fel. Så vad kan det här då leda till? Hur stort är det här problemet för SBB? Ja, ett problem här är ju att det riskerar att bli domstolssak, men det här riskerar också att skapa en form av bankrun på Ericsson. Det blir en kamp mellan de enskilda obligationsinnehavarna att komma in och kräva tillbaka sina lån innan andra kommer. Så att andra liksom, kanske kommer att handla om att hamna först i kön. Och det är en liten tråkig sak. Ja, men för under kvartalet så är det ju ett antal obligationsinnehavare med BlackRock då i spetsen som just har ställt krav på SBB om verksamheten är det för att, som du säger, hamna så långt fram i kön som möjligt. Ja, alltså det är svårt att uttala sig om, men det är ju så att det är väl enklare om någon kan få ordning på skutan utan att de själva behöver sätta sig vid rodret. Och en rekonstruktion, då behöver de ju sätta sig vid rodret, så jag kan förstå att de försöker få kontroll över verksamheten på andra sätt. I rapporten så påpekar ju revisorn Jonas Svensson att förlust i domstol i det här ärendet skulle innebära ytterligare risk för att förutsättningarna för fortsatt drift inte föreligger. Så att om det här skulle hamna i domstol att SBB skulle förlora, kan man säga, då finns det ingen räddning kvar för SBB. Ja, men situationen har ju försämrats dessutom i och med Q3, någonting som ingen hittills verkar ha påpekat. Och det är ju det att ett andra kovenantskrav som de har, det är det att det så kallade consolidated solvency ratio inte får bli högre än 65%.
Så som det går att mäta den nu i Q3 så är den på nästan 69%. Det innebär alltså att SBB nu även befinner sig i konvenansbrott på en andra konvenant. Så det här är inte längre en likviditetsfråga eller en räntetäckningsgradsfråga, utan det är också en solvensfråga. Det kan också vara en av orsakerna att banken är tveksam till att låna ut pengar till bolaget. Bara så att alla hänger med, exakt vad innebär det som du menar på att SBB nu bryter mot? Ja, alltså de får, man kan säga att de var skulder mätt på ett visst sätt enligt obligationsvillkoren i förhållande till sin balansomslutning på max 65%. För närvarande, när jag räknade för Q3, så ligger den på 68,8%, det vill säga över den högsta nivån som den får vara. Kan det här påverkas någonting av alla de avyttringar som ändå har gjorts här i kvartalet och att man även ska lägga över Sveafastigheter och så? Nej, alltså det här är ju per de siffror som rapporterades i Q3. Så om det händer någonting i Q4 är det en svårare sak att säga. Men problemet här är ju det att det finns ingen lätt väg runt. För när de då säljer fastigheter under bokfört värde till exempel, då ökar ju skuldsättningsgraden ytterligare. Eller lyckas de sälja till bokfört värde, ja, då förbättras ju knappast skuldsättningsgraden heller. För då minskar ju liksom de i paritet. Sen är det ju då frågan hur de lyckas lösa lånen och det. Men rent generellt så finns det liksom ingen lätt väg ut ur det här solvensproblemet. Vägen ut ur det här egentligen för både problemet med obligationsinnehavarna och solvensen och det. Och likviditeten, det är ju att göra en ny emission. Men då måste finnas någon som vill ta det. Och där är problemet nu då att genom att de befinner sig i brott mot konvenanskraven så öppnar de sig för event of default och därmed stämning av obligationsinnehavarna. Och då blir det svårare för någon att vilja ta liksom en ny emission. Ja, det är många frågetecken fortsatt att reda ut i SBB. Alltså stort tack Joakim Landström för att du var med här i Börskoll. Uppgången på Stockholmsbörsen har mattats av, men storbolagsindex lyfts fortsatt av Evolution som rusar 6% efter att vd Martin Karlsund återigen köpt aktier i bolaget för 100 miljoner kronor. I toppen hittar vi även Autoliv och Tele2, där Tele2 får stöd av en köpstämpel i dagens tidning. I andra änden, som vi var inne på, fastighetsbolaget SBB som tappar 6% efter rapporten. Men vi stannar i samma sektor och där går det bättre för fastighetsbolaget KRM som stiger 3%. Bolaget har sålt 2 fastigheter i Köpenhamn till ett underliggande fastighetsvärde om drygt 3,9 miljarder kronor i linje med bokfört värde. SSAB backar 2% efter att ABG tagit upp bevakning av ståltillverkaren och satt en säljstämpel med riktkurs 55 kronor för B-aktien. Det är nedsida på runt 20% från dagens kurs. Elinstallationsbolaget Garo fortsätter tappa efter fredagens rapportras. Där hittar vi en sänkt rekommendation till behåll från DNB idag. Även Biko med verksamhet inom 3D-bioskrivare och bioautomation backar idag. Bolaget har avyttrat Ginolis till dess nuvarande vd för blott 1 euro, vilket ger en reaflös på 25 miljoner kronor. Biko kommer med rapport i morgon. Husräntorna har fortsatt upp lite grann, där 10-åringen står i 4,64%. I fredags så sänkte ju Moody's utsikterna för USAs kreditbetyg på AAA till negativa och hänvisade till högre räntor och underskott i statsfinanserna. Den ökade politiska polariseringen var också en faktor. Oklarhet råder ju fortsatt om kongressen hinner anta en ny budgetförlängning innan lördag, då en ny nedstängning hotar. Och närmast politiskt, på onsdag möts ju den amerikanska presidenten Joe Biden med Kinas dito Xi Jinping.
Tack för de nyheterna, Nike. På tal om att vi ska in i framtiden här med onsdag så har vi ju redan spännande saker imorgon. För då kommer den viktiga siffran över hur den svenska inflationsbekämpningen går. Och här för att snacka inflation så har vi nu Nils Åkesson. Stort välkommen hit. Tack för att du kom. Ja, tackar ska du ha. Alltid trevligt. Vi ska snacka lite om inflationen. Mätt som KPIF så väntas den ju upp, men underliggande väntas ner imorgon. Det verkar vara en blandad bild. Hur ser den ut från dig? Ja, men så är det. Man ska inte sätta kaffet i halsen om man ser att KPIF-inflationen tickar upp lite imorgon då, jämfört med takten vi såg i september. Men det är ju då på grund av de här svängiga elpriserna. Vi har haft en väldigt medvind av rasande elpriser fram till september i år då, eftersom de var så himla höga i fjol. Om vi nu tittar på oktober förra året, då följer elpriserna tillbaka en hel del tillfälligt då. Så då blir den här hjälpen inte lika stor för den här årstakten som vi ser nu. Så därför så just det här huvudmåttet KPIF kommer att förväntas då ticka upp lite grann. Däremot den underliggande inflationen, den har haft svårare att komma ner, men den väntas också fortsätta ner lite grann. Ja. Det gillar vi ju, men det verkar ju vara långsammare än vad Riksbanken ändå hade prognostiserat tidigare. Är det här för långsamt takt? Ja, precis. Det går för långsamt. Alltså, vi har fallande BNP-tillväxt i Sverige, fallande konsumtion, arbetslösheten stiger försiktigt. Det borde vara svårt för företagen att höja priserna mer, men det gör de i alla fall. Vad beror det på? Varför har vi sån motståndskraft? Ja, det är ju Riksbanken i huvudet kring, helt enkelt. Man har ju pratat om att det finns sparöverskott kvar sen efter pandemin, den typen av saker. Sen kan man fundera över konkurrensförhållanden i vissa branscher och så vidare i Sverige. Jag läser också idag på DN där att ett gäng LO-ekonomer då skriver om att den svenska inflationen då inte är efterfrågedriven, utan att det handlar om i huvudsak utbud. Och menar på det sättet att Riksbankens liksom styrräntemedel inte är ett effektivt sätt att då få ner inflationen just nu. Att man då skulle på något sätt slåss mot väderkvarna, men att vi stackars konsumenter då får ta smällen. Ligger det någonting i vad de säger? Alltså, det finns absolut poängen med den kritiken, men jag tror inte att Riksbanken vågar ta den risken att sätta sig och vänta på att inflationen ska komma ned av sig själv. Kritiken om man skulle ha fel skulle ju vara så enorm, så att säga, och potentiellt väldigt svåra konsekvenser också. Så att nu är man inne i den här åtstramningslinjen, och det tror jag att man kommer hålla fast vid ett tag till. Jag vet ju att kronan är stökig just nu. Första frågan är ju, det står hänger om räntan kommer att höjas i november. Vad är dina prognoser där? Ja, nej, men det är min bästa gissning alltså. I september då så spådde Riksbanken en snabbare inflationsnedgång under hösten än vad vi har sett, och förmodligen vad vi får se imorgon då. Och trots det så lutade man åt en höjning i november då, redan då. Och dessutom då så är ju kronan fortfarande kämpigt svag. Så att det är min... Jag skulle satsa pengar på en höjning. Så det krävs mycket så att säga från inflationen, alltså att den överträffar sig själv imorgon för att vi inte ska få se en höjning. Är det så jag ska tolka det? Jag tror att det krävs en kanonsiffra imorgon om vi skulle undvika en höjning. Som sagt, man räknade då, gjorde den här prognosen redan i september. Då. Och sen har vi faktiskt haft en snabbt kallare konjunktur å andra sidan då, också under hösten här. Så att, blir inflationen ungefär i linje med Riksbankens prognos, vilket skulle överraska alla andra bedömare då. Och vi dessutom på fredag får en arbetslöshetssiffra som är strax över 8%. Då är den där höjningen inte lika säker längre. Spännande. Man får gå hem och göra en liten kalkyl om man har råd att bo kvar i bostaden helt enkelt. Om det blir en eller kanske till och med två höjningar framöver. Nils, stort tack för att du kom hit och snackade inflation. Tack.
Evolution lyfter ju index idag efter att vd Martin Karlsund återigen köpt aktier för 100 miljoner kronor. Det här köpet innebär en ökning om 17,1% och Evolution vd äger nu 685 000 aktier. Det motsvarar 0,3% av det totala antalet aktier i bolaget enligt Holdings. Handlingarna från Finansinspektionen visar att storköpet genomfördes i fredags till kursen 1002 kronor per aktie. Nu kostar en Evolution-aktie 1055. Och det här är ju inte första gången som Martin Karlsunds aktieköp gör avtryck i kursen. Ni ser grafen bredvid mig i fjol. I september i fjol när kursen noterades precis under 800 kronor köpte han för 101 miljoner kronor. Och sen dess kan vi se att fingerkänslan var rätt. Evolution-aktien har avancerat över 30% sedan dess och Evolution-vdn har alltså tjänat nästan 32 miljoner kronor på det aktieköpet. Men ett av hans aktieköp har inte resulterat i samma utveckling. I november 2021 så köpte han aktier för 25 miljoner då till kursen 1406 kronor per aktie. Det var när online-casinobolagets kurs pressades av en anonym rapport där Evolution påstod syssla med oegentligheter. Kursutvecklingen sedan den affären är ett tapp på 25%. Så för att summera kan vi säga att aktien är upp närmare 6% idag och i och med det så är aktien upp 4% hittills i år. DIs analytiker Johan Wendel skriver i en analys att citat, när Evolution som bolag visar svaghetstecken har Martin Karlsund satt sig ännu mer till rätta i samma båt som övriga aktieägare. Och det här, det inger hopp om bättre kursutveckling framöver. Till ett ras idag, ursäkta, teknikbolaget Ovzon ska vi kika på då. Tappar 5% efter att man presenterat villkoren då för företrädesemissionen på 250 miljoner kronor. Kursen är där satt till 4,50 per aktie och en aktie kommer ge rätt till teckningen av en ny aktie. Priset är då en rabatt på cirka 40% ifrån fredagens stängningskurs och utspädningseffekten för de aktieägare som då väljer att inte gå med i den här emissionen, det är på 50% av kapitalet och rösterna i bolaget. I och med att rapportsäsongen lider mot sitt slut så passade vår kollega Gabriel Mellqvist på att bjuda hit Anna Jakobsson, förvaltare på Alfred Berg, för att kika på tre stycken bolag som hon anser har potential framåt. Jag tycker ju om bolag liksom i grunden som har bra utsikter både på kort och lång sikt. Och Alfred är ett jättebra exempel i min värld som har exponering mot segment som har en underliggande liksom, tematisk tillväxt som bidrar till omställningen av ekonomin. De har ju satsat väldigt mycket på forskning och utveckling. De hade en kapitalmarknadsdag nyligen när de just lyfte fram det här. Det tycker jag är väldigt positivt att de vill vara teknologiskt ledande inom de delar de är. Och vad säger du till den som säger att kapitalmarknadsdagen var lite nyhetsfattig och lite trist? Jag kan tycka att det är väl ganska bra nyheter. Placerare tycker inte om att bli överraskad utan på något sätt så vill man ju gärna. Jag tycker att den var liksom förstärkt i den bilden man redan har. Den enda nyheten var väl att de bryter ut vätgas som ett eget område från energi. Och det är ju ett väldigt, det är en energilagringskomponent. Så jag tycker det var positivt. Jag tycker inte man behöver, som sagt, överraskningar är oftast, avsaknad överraskningar är ofta bra faktiskt. Munters då? Munters har ju, om inte överraskad så åtminstone, fått mycket uppmärksamhet för sin AI-abrovink eller sin koppling till den här heta trenden. Berätta lite kort vad som lockar med Munters. Alltså Munters har ju, man ska komma åt den stora delen i Munters är fortfarande AirTech. Det är ju liksom den traditionella verksamheten inom Munters. Men självklart så har de har ju tagit många stora order för kylningsanläggning för datacenter. Och det är klart att AI-trenden innebär ju ett liksom ökat behov av datakraft och man bygger upp mycket datahallar. Så det är på det viset som de drar nytta av den här AI-trenden. Och rapporten i sig var bra, men om man tittar på kursen så ser man att den gick ju ner i samma rapporten. Och det som då pressade kursen lite då var just avsaknaden av nya stora order. Men sen lyckades de ju komma tillbaka genom att lite kortare efter presentera en ny stor order för just kylningsanläggningar för datacenter.
Så att det är ett bolag som vi också gillar. Sen har ju de förstås, det här är någonting som har funnits med i vår portfölj hela det här året och som vi har gillat hela tiden. Det är fler och fler som har fått upp ögonen för det. Såklart värderingen har ju också följt med delvis. Men jag tycker att det är tillbaka till både kort och lång sikt, tycker jag det är spännande. Inte läge att ta vinst, varken där eller i Alfa än Nej, så länge. Nej, vi ligger kvar med båda dem. Securitas då, det är en lite svårare, det är mer av en vattendelare får man väl säga. Verkligen. Skuldsättningen steg, om jag inte missminner mig, i senaste rapporten. Alltså skuldsättningen är förstås en av de saker som har pressat. Efter de gjorde det här stora förvärvet så har de ju dragit upp skuldsättningen rejält. Och det är ju verkligen, precis som du sa, det här är ju, där är ju marknaden ganska delad. Jag skulle säga majoriteten av nordiska analytiker är ju positiva, medan utlänningarna är mycket mer skeptiska. Och det som gör att man är skeptisk, det är ju kassaflöd. För rapporten var egentligen, verksamheten var ganska bra, den organiska tillväxten var bra, men, och marginalerna var bra, men det är ju kassaflödet som var den stora besvikelsen. Där skulle man kanske möjligtvis kunna säga då till att bolaget hade kanske möjligtvis kunnat förbereda, tycker jag, marknaden är kanske lite bättre på detta, istället för att jag har uppfattat att signalen, man, både vi själva och andra, har fått att i andra halvår så skulle kassaflödet liksom komma tillbaka. Och nu blev det liksom ett kvartal där det blev en besvikelse just vad gäller kassaflödet. Så nu sätter ju bolaget sig i en situation där man ännu mer måste liksom leverera i Q4. Och man har ju, jag tycker nog att efter det, jag har haft tillfälle att träffa bolaget efter kvartalet, då tycker jag att man förklarar på ett bra och trovärdigt sätt varför det blev som det blev i Q3. Mm. Men det är klart att man vill ju verkligen, verkligen se att de lever upp till förväntningarna nu i Q4. Det som är spännande med Securitas är förstås att det är i grunden en stabil tillväxt, eller en stabil verksamhet. Och det är ju, om vi tycker att liksom Alfa och Munters börjar, att multiplarna börjar komma upp lite grann där, så är ju de har inte så mycket att försvara. Alltså det är ju fortfarande verkligen ett value case. Programmet lider mot sitt slut. Vi ska dock ge er det som händer imorgon. Vi har redan nämnt att inflation är huvudnumret, både svensk och amerikansk sådan. Men det finns även några rapporteftersläntare. Sofie, berätta mer. Tisdagen så blir det fullt fokus på inflation, men även lite rapporter. Vi börjar med makron, för klockan 8 så får vi bättre koll på den svenska inflationen, som är ju direkt avgörande inför Riksbankens räntebesked nästa vecka. Väntat är att inflationen stiger något och kommer in på 6,6% i årstakt från nuvarande 6,5. Och på eftermiddagen så får vi inflationssiffror från USA. Även det blir viktigt inför kommande räntebesked. Fed väntas inte höja mer, men Jerome Powell har varit tydlig med att det kan krävas ytterligare räntehöjningar för att få kontroll över inflationen. Men väntat är i vilket fall att inflationen sjunker till 3,3% i årstakt från tidigare 3,7. Men vi har även nyheter på bolagsfronten. Biko rapporterar. Medicinteknikbolaget sålde ju precis sitt finska förvärv Ginolis för 1 euro och gjorde en realförlust om 25 miljoner kronor på det. Men tidigare i november så rusade aktien på en omvänd vinstvarning, men då kan sägas från låga nivåer. Och även Africa Oil, fasadgruppen och Ena Global 7 rapporterar på tisdagen, för att nämna några. Och i Taiwan så är det dags för chipjätten Foxconn att öppna böckerna. Mycket som händer imorgon. Om vi blickar mot dagen, fortsatt. Stockholmsbörsen har ju tappat lite fart, även om det fortfarande lyser grönt. Storbolagsindex är upp 0,3%. I USA pekar ju terminen däremot på att man öppnar ner efter de teknikledda uppgångarna i fredags. Och förutom att vi håller koll på börsen, så håller vi naturligtvis också koll på de där händelserna i Island. För det senaste är nu att flygresenärer uppmanas att kontakta sina flygbolag, då risk för askmoln kan komma att påverka flygtrafiken. Så vi håller naturligtvis tummarna för att det inte blir något nytt Eyjafjallajökull här nu i veckan. Trevlig dag.